Ja, sugslangen, var tog den vägen? Den rymde. Här är en slang. Är det här? Ska den in i dammsugaren eller? Var ska den någonstans? Gud, det är så här IQ-test. Hej! Jag har precis flyttat till en gård som har 2 stycken eldkaminstäder. Det betyder att det bildas ganska mycket aska. Detta försökte jag dammsuga upp med dammsugaren förra veckan. Det gick sådär, va? Ett tips, dammsuga inte upp aska med en vanlig dammsugare. Jag googlade på nätet och hittade Pelvacs hemsida. Där fanns något som heter virvelvind. En magisk maskin som tydligen suger upp 99% av askan och endast 1% utav askan hamnar i dammsugarpåsen. Vilket låter fantastiskt bra, för att just nu är det 99% som hamnar i dammsugarpåsen. Jag har egentligen fått hem den här nu för att testa och utvärdera. Virvelvind without filter. No filter that clogs up. No filter that can burn. No filter changing. Det kostar en ganska bra slant. Så vi får ju se om den håller vad den lovar, va? 99% ska ner i denna. 1% ska ner i dammsugaren. Vi får se om de håller vad de lovar. Innan jag gör testet så ska vi se hur den fungerar i skarpt läge. Tidigare dag så har jag eldat lite trivselvärme i köket. Också så lagar jag faktiskt min frukost här. Och mat. Så jag har eldat här innan idag och tänkte att jag skulle suga upp lite aska. Här, testa lite hur det funkar. Då ska vi se här. Cyklontoppen sätter jag här över virvelvinden. Sen har vi någon slags ring som jag då fäster cyklontoppen med. Där har vi något. Inte helt smidigt men inte helt osmidigt heller. Oj, nej så. Om man gör rätt så är det ju lätt. Sådär. Perfekt. Sen tar jag dammsugarmunstycket och så stoppar jag den här i. Ja, det krävdes ju inget jättegeni, tror jag. Sugslangen, den här som man fick till, stoppar här. Sådär. Jag har ju eldat innan idag så det finns ju fortfarande glöd kvar där inne. Asken är fortfarande varm och det är okej, men Pelvac var noga med att det absolut inte var någon glöd kvar. Jag repeterar, ingen glöd. Och som du ser så är det faktiskt lite glöd kvar. Så att jag kommer bara peta ut en del av den här askan. För det är alldeles för mycket glöd, så där får det inte se ut. Det här aluminiumstycket går att böja ungefär 90 grader. Sådär. Så vill jag kunna liksom utan problem komma in även i det här lilla hålet i kaminen och börja suga upp. Och jag kan också komma in ifrån olika vinklar liksom och böja denna, vilket är ganska skönt. Ska vi se. Sätter jag igång dammsugaren. Alright. Jäklar. Oj, den suger till och med så bra så att jag vågar knappt vinkla inåt, för att då är jag rädd att den faktiskt suger med den glödande askan. Jäklar. Oj. Ja, shit. Det gick ju skitbra. Då ska vi se hur mycket den faktiskt har sugit upp här. Där ligger ju för 1000 liter aska. Ja men du, det där gick bra hörni, tycker jag. Ja, nu tänkte jag gå över till det riktiga testet. Här är virvelvinden. Den väger hela 5 kilo själv. Och så ska vi väga dammsugarpåsen. Sätter vi igång den här lilla rackaren. Och den står på 0. Dammsugarpåsen väger 32 gram. Så, själva plastbehållaren som askan är i väger 187 gram. Och vi har måttat upp 1 kilo aska här. Så nu ska det stå 1187 gram om jag har gjort rätt. Katten håller inte med riktigt. Jo, titta. 1187. Det sitter en tum dammsugarpåse igen då. Virvelvinden är tömd, så den väger ingenting. Den väger 5 kilo själv. Tömd virvelvind, ny dammsugarpåse och 1 kilo aska.
Joanna! Kolla vad fint det blev. Askan är borta. Lillebosch. Vad jag kan se så ser dammsugarpåsen ganska orörd ut. Den ser faktiskt helt ny ut fortfarande. Ta loss den. Och så ska vi se vad den väger. En full dammsugarpåse, eller en tom dammsugarpåse, väger 32 gram. Nu väger den 37 gram. Det betyder, hörni, att virvelvind faktiskt håller vad de lovar. Virvelvind filtrerade faktiskt 99% utav askan. Jag är mycket nöjd. Så, av 1 kilo aska motsvarar alltså 1% 10 gram. Vilket är ett normalt utfall. Så 10 gram i detta fallet skulle betyda att dammsugarpåsen nu skulle väga 42 gram. Under optimala förhållanden så har avskiljningsgrad uppmätts till 99,7%. Jag tycker att detta var ett ultraoptimalt förhållande för att nu väger faktiskt dammsugarpåsen bara 37 gram. Det är alltså 5 gram mer. Detta innebär alltså att virvelvinden filtrerade 99,5% i mitt fall, vilket är vad den lovar. Plus lite till. Jag har nu testat virvelvind och kan konstatera att den avskiljer de 99% som utlovas. Är den inte lite dyr? Jo, det kan man ju tycka, men det är ju en vara som man köper en gång bara, sen har man den. Och med tanke på att man kan använda den till nästan all grovrengöring så tycker jag ändå att det är ganska prisvärt. Den innehåller inte heller en massa filter som du måste byta ut hela tiden, utan allting går ner i hinken. Du kan också använda dammsugaren till grovstädning, till saker som aska, slipdamm, sotning eller dammsuga ladan. För den som tänker att ja, men jag kommer nog använda virvelvinden till större grovstädning så finns faktiskt 64 liter. Och den kan man sätta på en vanlig säckakärra för bättre mobilitet. Så lite för- och nackdelar då. Den är lite klumpig. Det är liksom ganska jobbigt om man ska städa större ytor. Om man går runt och bära på den. Hade varit skönt med någon lite hjul eller något sånt där på den. En annan fördel är också att den tillverkas i Sverige, vilket jag tycker är jättebra. Den behöver inte åka över halva jordklotet och smutsa ner jorden. Jag som är en miljömedveten person tycker att det är en väldigt stor fördel att den faktiskt tillverkas i Sverige också. Testet utfördes med rent HEPA-filter och tom dammsugarpåse. Dock så är detta inte en nödvändighet för att uppnå samma resultat. Det viktiga är att HEPA-filtret inte är igensatt och påsen inte är full. Kommentera gärna vad du tyckte, och är det så att du har en virvelvind, skriv gärna en kommentar och berätta vad just du tycker om produkten. Och klicka också jättegärna på gilla-knappen om du tyckte att videon var informativ och bra. Nu ska jag påbörja lite projekt, tänkte jag. Virvelvinden, den hänger med.